Den iranska statstelevisionen som fram till nu valt att inte låtsas om demonstrationerna. Den 13 september i år blev den 22-åriga Mahsa Jina Amini dödad av iranska moralpolisen. Hon blev dödad för att hon hade burit sin sjal på fel sätt. Det som jag tror är lite bromsklossen i det hela är ju länder som inte följer de här sanktionerna, som inte respekterar dem. Som Kina, som Indien, Ryssland, andra mäktiga länder som har egna ekonomiska intressen i dem. För det är inte jag som är ute på gatorna, det är inte jag som riskerar mitt liv dagligen, utan det är det iranska folket i Iran. Vart de vill att det här ska leda, hur det ska leda, vad som ska ske efter. Det är de som äger makten över att fatta det beslutet. Men även en korrupt person tänker på hur jag kan överleva vad som har hänt. Och jag tror att det är därför de använder övervåld som vi vittnar genom videoklipp. Det är existensen som har hotats på allvar för första gången egentligen.